om man googlar ditt namn, ja, Marie Serneholt, då får man upp några olika sökförslag. Jaså? Ja. Och högst upp hamnar faktiskt Marie Serneholt rumpa. Det är det som, det är det som kommer först. Det andra sökförslaget är Marie Serneholt pojkvän. Asså, ja, det är många det. Som är nyfikna på det. Ja. Och tredje, Marie Serneholt längd. Så kan vi ta det här. På vi, vad? Vi börjar med längden. Hur lång är du? 1,75 och en halv tror jag. Ja. Om jag ska vara lite noggrann. Det känns ju längre. Ja, men jag har ofta klackar. Ja, ja. Och hur är det med pojkvänner? Singel, har varit singel i 2,5 år. Och rumpan? Sitter där den ska. Ja, det gör den verkligen. Jag försöker jobba på den lite. Ja, men den är väldigt pop. Det är en snackis. Är du nöjd med den själv? Jag brukar liksom inte lägga så mycket tanke på om jag är nöjd med min rumpa eller inte. Men, oh, fast ja. Den... men händer det att du är så här, damn, yeah! Du just säger det i en brovhet till exempel. Men alltså man vet ju inte varför liksom, de söker på det där. Det kan ju lika gärna vara någonting negativt. Man har ju ingen aning. Ja, du menar att det är Marie Serneholt fula rumpa? Ja, men man vet ju inte. Marie Serneholt dubbelrumpa. Fast den ja, den är väl okej. Okay. Nu lämnar jag. Ja, exakt. Jag lämnar Maries rumpa. Ja, jag också. Och vad skönt det blev här plötsligt. Och nu lämnar jag den för gott. Och frågar istället, dejtar du mycket? Jag dejtat lite. Ja. Men inte jättemycket. Dels har väl varit att man inte kanske har träffat några som man känner är riktigt så här, värda att dejta. Mm. Eller det är väl framförallt det. Men ja. Okej. Okay. Men du, ibland då, kan du känna att du börjar längta lite efter tvåsamheten igen? Alltså det har varit i alla fall väldigt nyttigt för mig tror jag att vara lite själv ett tag. För att jag har varit i förhållanden sedan jag var... kanske 16 år. Och då har jag haft långa förhållanden hela tiden. Mm. Så att det har varit väldigt nyttigt för mig att vara själv och lära känna mig själv utanför ett förhållande. Men det är inget så här, kommer det så kommer det. Mm. Jag trivs jättebra med hur läget är just nu. Så att då måste man ju träffa någon som man har ännu bättre med än när man är själv. Ja, det är för jag är väldigt lycklig på egen hand, men då måste man ju träffa någon som... Är du det? Ja, det är. Faktiskt, hur blir man det? Vill jag veta. Det finns nog inga genvägar till att bli det. Jag har låtit allting ta sin tid. Hur lång tid tar det innan man känner att åh vad härligt att jag får krypa ner själv i sängen ikväll? Tycker du att det är lite jobbigt just nu eller? Roger har det lite motigt. Nej, jag undrar bara, det är många som undrar. Jag tror inte att det finns ett svar för alla. Jag genade liksom inte. Jag tror att jag var ledsen och lät allting ta sin tid. Om du är ledsen också, då har ju du den där fördelen att du kan ju bara lägga upp en liten selfie på Instagram så får du 300 miljarder tusen likes. Jag hade inte Instagram då. Godnatt, du är så snygg. Men om du...